that's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working, that's the way you do it. Let me tell you, damn guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. Ja, men nu är jag ju tryckt i alla fall. Så det... Ja, då spelar vi in då. Ja, men typ alltså. Okej. Okay. Ja. Då säger vi väl hej och god morgon. Ja, men vi gör väl det va? Ja. Ja. Ja, ja. Mm. Ja. Här sitter vi hattprydda och fattar. Ja. Det kan man säga, hörru du. Det kan man säga. Vilken konstig avslutning på de här vardagarna den här veckan. Ja, det är det verkligen. Ja. Faktiskt. Det ställs liksom på sin spets någonstans. Tycker jag det gör faktiskt. Det blir spetsigare och spetsigare hela tiden. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Det är märkligt alltså. På hela taget. Det är märkligt samtidigt som det faktiskt inte är märkligt. Det handlar ju om hur mycket man förstår om det som händer. Ja, men så är det va. Men med det sagt, och så oavsett om du förstår mycket eller lite, så är det en märklig situation. Mm. Så är det. Så jag har aldrig varit med om något liknande. Nej, faktiskt. Det är helt säkert. Ja, jag vet inte. Någonstans verkar... Som vanligt, kärnan, det drar, det graviterar. Det är liksom bara så. Det gör det. Det graviterar i Sverige, och i Sverige graviterar det minsann dit som sig bör, liksom. Ja, klart. Och Stockholmsbyråkratin i all ära, men jag vet inte fan, alltså. Botniska handelstvånget och bergsfriden, gruvfriden kanske. Med. Ja, bergsfriden. Bergsfriden, ja. Ja, man vet ju inte hur det är. Nej. Nej. Det gör man inte. Gör speciellt man inte om de ljuger om historien. Ja. Det verkar ha ljugits en hel del alltså. Ja, då. Ja. Det är den 16. 16, det är redan. Augusti 2024. Och nu stör jag bort den här och lägger den där när vi ska vifta här för annars. Om vi bara ser arslet på dig sen. Och det ska vi inte unna tittarna. Ja, då får vi ta en omtagning. Då gör vi omtagning, ja. Vi har inte gjort någon omtagning faktiskt någon gång. Nej. Ingen. Nej. Hur som helst, det är fredag och det är dags för ett fredagsmys. Så är det. Ja, så ja är det. Det är lite fantastiskt. Ja, och som vanligt. Och, ja. Tack ska ni ha för att ni finns. Det största av tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Helt fantastiskt. Mm. Måste jag säga. Ja. Och som alltid, det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon, för att ni fördjupar er på karnova.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, det ljugs här i Sverige. Det ljugs fortfarande. Ja. Men frågan är varför man ljuger nu. Ja, det är ju för att dölja något. Eller är det för att exponera något? Ja, det är frågan, hörru. Det har nog varierat över tid, om man säger ja, så. Ja, bäst fan. Det känns inte som att det är riktigt samma kvintessans i, ja, vad ska vi säga, värdeladdningen i signalen. Ja, visst. Så kan man säga, va? Ja. Mm. Och jag tror någonstans att folk börjar se det här, känna, förstå. Att någonting är rotten in the state of Denmark, men Danmarks sak är ju vår, så det kanske är det som är frågan om förruttnelsen, precis som det handlar om Norge och Finland kanske. Kanske. Eller skandinaviska kungadomen. Ja,
Men det är ju som jag säger, jag misstänker också fler och fler människor nu tycker att det blir bara konstigare och konstigare. Mm. De förstår fan mindre och mindre, alltså. Det får inte ihop. Mm. De gamla historierna håller inte längre. Nej, det, alla gamla sanningar är slut. Mm. Alltså. Det verkar fan. På något vis. Alltså. Mm. Och jag vet inte, svensk lagstiftning är ju vad det är. Bilförare blev av med kniv i Sundsvall. Mm. Mm. 20-årigt hus, eller 20-årsåldern i alla fall. Patrullen sökte igenom personerna samt bilen, anträffades en kniv som var lättillgänglig, säger Casey Kosevik. Ja, befäl vid polisens region ledningscentral. Kniven togs i beslag. Man får inte ha kniv i bilen, alltså. Nej, man får ju inte det. Men det där är ju så sinnessjukt. Hur går det till när man transporterar knivar då egentligen? Det får man bara göra. Teleporterar man dem? Ja, nej, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte heller. Jag har ju åkt fast men, för det. Men hela den där jävla skiten med liksom att man får ta kniv, man får ta pistol och här. Och jag har ingen vapen, för det är inte så alltså, men liksom, kom igen nu. Varför får man inte ha det? Ja, du kan skada andra. Jag kan skada en människa med en blyertspenna om jag vill. En bil kanske? En bil kan ju absolut skada en människa. Mm. Ja, det är sant. Men vad är det här för jävla dumhet? Ja, det är ju mycket märkligt här. Ja, det kan man säga. Faktiskt. Du får bilen så du kan köra över folk med. Du får ta en kniv i bilen, för den kanske du kan peta på folk med då. Det... Ja, det där är konstigt alltså. Det verkar ha fylla politiska syften på något vis. Alltså. Det är ju ingen logik i det. Alltså. Det är väldigt inkonsistent. Jag blev ju fälld för bokföringsbrott en gång där vi 2010 också. Det var på det viset att man måste lämna in årsredovisning på vilande bolag. Mm. Och det här bolaget hade bara en fordran i balanserna. Och det gick liksom inte att riva den i delar och betala revisorn med. Så det blev ingenting med att lämna in den här helt enkelt. Det gick ju inte. Mm. Och bolaget var inte konkursmässigt för det liksom. Mm. Och det här var ju liksom aktiekapital, det var inte förbrukat och sådär, så det var inget konstigt. Men det hjälpte inte liksom så, utan nu fick man där. Och om jag blev dömd då i början på december tror jag, men 1 januari tog de bort den här lagstiftningen då i alla fall. Ja. Och det var väl kanske lite beroende på att jag tjatade lite om det, jag tyckte det var rätt korkat. Och inte att säga att jag drev det dit med alltså... kanske lite, men inte halt, men så då. Ja, så där alltså. Jo, men det kanske jag gjorde. Ja, kanske. Och jag hävdade ju då efteråt, men jag ville inte helst vara dömd för något brott som inte längre är något brott, men det ville de inte höra talas om. Du skulle vara dömd helt enkelt. Ja. Du ska vara en brottsling. Ja, i det här systemet alltså. Är du en brottsling. Precis, alltså en rättshaverist va? Rättshaverist, ja. Ja. Vi hade den diskussionen förut idag. Jag tyckte det var liksom ett bra exempel. När haveristen till sjöss alltså. Ja. Den brukar man hjälpa. Alltså. Det är den båten som pajar liksom, som kvaddas och det här. Ja, den som råkar ut för ett haveri brukar få hjälp. Ja. Dock inte i rättssystemet. Nej. Det är människan som havererar på något vis. Ja. Och rättssystemet som är okej. Okay. Ja, hur dumma lagar är nu? Ja, det här fläckfritt rättssystem liksom. Och sen får folk haverera på det. Ja, gjort av Gud kanske. Guds nåde. Det är klart det. Guds sändebud på jorden. Det kan du tro. Kan vara kungen. Det kan vara kungen, ja. Det kan det vara. Det är en gammalt. Ja, det fanns ju någon kung där i Bhutan, va? Mm. Ja, han körde annars duka. Ja, han har inte Serafimerorden. Nej, inte den enda. Nej, precis. Nej. Du sa det. Det tror jag. Ja, det kommer jag. Ja, visst alltså. Ja, det där är ju lite märkligt måste jag säga. Jaha. Och när vi ändå är i regionerna då i Sundsvall där så vet du fan alltså. Friskolestyrelsen tog miljoner i skolpeng helt enkelt. Jag vet inte riktigt. Är det typiskt kanske för dem? Ja, det får vi nog fan säga att det är faktiskt, även om det kanske inte är så allmänt känt än så, ja. Det är själva vitsen med privata, alltså privat företagsverksamhet överhuvudtaget. Ja, men jag har förstått så generera vinst i ägarna har jag fått för mig. Ja, så förstår jag det i alla fall. Kanske inte det ska vara i liksom den regin då? Jag tycker inte det, det gör jag inte. Nej, men är det många som tycker att det är så att det borde vara det då? Ja.
Ja. Jag misstänker att det är det, tyvärr. Ja. Det är precis som att det är väldigt många i det här landet som tycker, men det är klart det måste vara ränta på pengarna, annars vill ju ingen låna ut något. Jaha. Jag saknar ord. Det känns väldigt konstigt att se det här i tidningen om att de har tagit ut miljonvinster med tanke på det samtal vi hade för mindre än ett år sedan, säger Olle Åkerlund, socialdemokrat och ordförande i barn- och utbildningsnämnden i Sundsvall till tidningen. Ja. Den tidigare vd:n och styrelseordföranden talar om att de blivit fartblinda, men att de agerat utifrån råd de fått från revisorer. Lösningen med att dela ut skolpeng i styrelsen istället för att öppet deklarera det som vinst och sen ge aktieutdelning om $20% skatt som valdes för att hålla ner substansvärdet på aktierna. Det skulle göra det billigare för nya delägare att köpa in sig. Fan, låter skys. Inte det där lite som Kamala Harris ordsallad fast bankprosa då, kanske lite mer åt det hållet? Nej, jag tycker det låter jättebra, men det är ju välvilliga människor som gör sitt bästa för att det ska bli billigare för andra att kunna köpa in sig. Det är ju skitschysst. Ja, men så kan det ju vara. Ja, det kan det vara. Men det är det inte. Faktiskt, vi befinner oss i Sverige. Ja, men vi gör ju det faktiskt. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Igen. Ja. Alltså det med privata skolor. Det verkar som att man gör ett paradexempel av Sverige av någon anledning. På många. Ja. Ja. Bill Gates, han stoppar liksom satsningen på någon, vad var det? Det kom ju det var fartygsbränsle. Ja, just det. Precis, ja, så var det. E-metanol. Ja. Skulle de producera i Örnsköldsvik då? Det var ju stort och fint. När miljarder. FNs klimatmöte i Dubai gick av stapeln i december passade Bill Gates på att tjäna en miljardsatsning i Örnsköldsvik av alla sätt. Det är ju konstigt. Det är märkligt. Det är som Sverige liksom. Men jag tror det är klimatet med ja, billig precis, ström. Alltså. Det är otroligt viktigt att vi börjar bygga fabriker som kan producera e-metanol. Och om det här ska bli verklighet måste någon kliva fram både när det gäller tekniska lösningar och finansiering, sa Bill Gates på klimatmötet. Mm-hmm. Anläggningen kallad Flagship One just också. Det är ju konstigt. Det var ju blygt. Ja, eller nästan lite pretentiöst skulle jag säga, va? Eller? Flagship One. Ja. Jag menar, borde man inte som svensk dra öronen åt sig lite då så där? Känner man så här, vi ja, möjligtvis är det ju så att Sverige har ett ohemult stort inflytande på världspolitiken. Det kan man ju så här lite mellan... Det har vi nog kommit fram till att så är så det skulle det kunna vara varit, ja. Lite grann. Men, och vad det beror på är naturligtvis en lite annan fråga än vad folk tänker sig. Men, ja, och att man just väljer Sverige då och tror att det ska bli genomslag i hela världen... verkar liksom marknadsavdelningen måste ha gjort dassiga undersökningar liksom. Det känns inte det så i alla fall. Nej, egentligen inte, för så här, vad du vill så har vi ju en flock företag som är otroligt internationellt framgångsrika. Jo, just det, men det håller man ju inte gärna, det torgför man ju inte så gärna. Det är ju sant, det är ju sant. De är små obetydliga de också, ja. Eller de är stora och betydelsefulla och Sverige är lite obetydligt, men det kan ju stämma i så fall. Ja. Och de där företagen, de heter ju inte Flagship One, det gör. Nej, det gör de inte, nej. Anläggningen, så kallad flaggskepp, skulle byggas av danska energijätten Ørsted och stå på mark som ägs av kommunala Övik Energi. 50 000 ton grönt elektrobränsle skulle produceras till sjöfartsindustrin redan 2025. Det är inte många månader kvar. Det behöver väl bråttom nu, va? Ja. Planerna var storslagna. Microsoft-grundaren Bill Gates investerade genom sitt initiativ Breakthrough Energy över 1,3 miljarder kronor i samarbete med EU och Europeiska investeringsbanken. Men på onsdagen fick Örnsköldsvik kommun ett oväntat besked. Satsningen blir inte av. Nej. Jag är förvånad. Det här är ett prestigeprojekt där det gjort stora investeringar. Bill Gates har varit inne och som delfinansiär, säger Roland Nordin som är vd på Övik Energi till Svenska Dagbladet. Kommunstyrelsens ordförande Anna-Britta Åkerlind Centern blev också chockad. Det kom som en blixt från klar himmel. Allt arbete har pågått fram till igår. Det var ingenting man såg komma. Flagship One har varit ett spjutsprättsprojekt som många har trott
väldigt mycket på. Verkar precis som att de får liksom värdera om någonting i tillvaron. Ja. Kanske känslogrunden och värderingar, vad tror du? De borde, det är vad de borde värdera om faktiskt. Men ja, visst, om de kommer dit än, det vet ju inte jag. Övrig Energi Ørsted har sedan förra året haft ett gemensamt avtal, berättar Roland Nordin. Ørsted skulle hyra marken av Övrig Energi som i sin tur skulle förse projektet med koldioxid, el, vattenförsörjning och ånga. Roland Nordin är tydlig med att det är Ørsted och inte kommunen som betalar för det markarbete som påbörjats. Marken som anläggningen skulle stå på har förberetts. All infrastruktur har dragits om och ändrats så att vatten och el inte går över marken. Men man har inte rest något hus eller så ännu, säger Nordin. Anna-Britt Åkerlind understryker att även kommunen har stått för en del av notan. Vi har lagt ner mycket tid och energi. Kommunarbetstid alltså. Ja, och den vad är kursen på den liksom? Det är som de där pillemausarna på Karlskronavarvet. Ja, det är de med världens mest sällsynta kroppsvätska, eller? Ja, världens dyraste ämne. Ja, så var det. Pillemausars vet, det är ingen som har sett den än alltså. Ja. Ja, konstigt alltså. Mm. Och ja, säkra tillräckligt med kraft från Svenska Kraftnät för att kunna tillgodose Flagship Ones behov. I ett mejl till SvD förklarar Ørsted varför anläggningsplanerna slopas. Det framgår att marknaden för gröna bränslen utvecklas långsammare än väntat och att projektets lönsamhet försämrats. Har det med lönsamhet? Jaha. Mm. Men hur ska man välja där när det står mellan lönsamhet och miljö? Ja du, det är en bra fråga. Man har inte så stor nytta av lönsamheten om man inte har en miljö som man kan vistas i. Nej men eller hur, är det är ju viktigt i och för sig. Ja. Alltså. Men samtidigt är det inte så kul att vistas i en miljö där man inte har någon, någon vinst att leva på. I samband med de skrotade planerna och en misslyckad vindkraftssatsning i USA har Ørsted gjort en nedskrivning på över 5 miljarder kronor. Vilken stor nedskrivning har det? Ja, det är inte gulligt lite. Det är inte många hushållsbudgetar som kan göra så. SvD frågar hur bolaget nu ska ta ansvar för avvecklingen av projektet. För närvarande pågår förberedande arbete på platsen och en stor del av utrustningen har redan kontrakterats. Vi kommer att avbryta utvecklingen på platsen på ett säkert sätt och sträva efter att avsluta eller stänga ner projektet så försiktigt som möjligt under de kommande månaderna, säger Olivia Breeze som är vd för Ørsted i Europa. Varför blev kostnaderna högre än väntat för projektet? Flagship One-projektet har upplevt en rad kostnadsökningar under utvecklingen. Detta är inte ovanligt projekt av den här typen, first of a kind, där teknologier integreras för första gången. I juni skrotade batterijätten Northvolt sina planer på en fabrik i Borlänge. Det väckte en del diskussion om den risk som kommuner bär för stora företagsetableringar. Ja, de där företagen etablerar sig för att generera vinst till ägarna. Ja. Och kommunerna äger ju sällan företagen. Det är ju kort, varför betalar de då överhuvudtaget? Kan man fråga sig lite grann? Ja. Faktiskt. Det är en jävla bra fråga. Mm. Ja, man är inte klart för sig vilken roll som Sveriges kommuner ska spela i den här gröna omställningen alltså längre. Nej. Mm. Och Madame Åkerlind, han tycker inte att Örnsköldsvik tog sig vatten över huvudet med Flagship One, men tror det kan komma att påverka hur svenska kommuner resonerar framgent eller framöver. Ja, det kanske, tror du det kan vara liksom själva? Jag tror snacket går överhuvudtaget faktiskt angående den här jävla gröna omställningen, och det är batterifabriker och nu är det här och det. Vi har all mix och det är och jag tror de flesta som jobbar i kommunen nu, de missar ju inte de här sakerna, jag tror inte. Nej, det är inte jag. Jag tror att många kommuner kommer vara mer försiktiga kring riktigt stora etableringar om man jämför med Northvolt i Skellefteå eller Borlänge. Så är det här med Flagship One i Örnsköldsvik en ganska liten investering. Ja, det gjorde ju allting bättre då naturligtvis. Jag relativiserar den så ser det inte lika illa ut för egen del. Jävla dumhet. Ja, men lite grann så.
Sen såg jag en konstig grej här, alltså 4 miljarder saknar tillgång till rent dricksvatten. Det slog mig just så här, alltså att det verkar ju väldigt många människor sett på till jordens befolkning. Ungefär en hälften. Ja. Men det kanske stämmer, och det kan ju vara så att det här dricksvattnet vi dricker kanske inte är så där känsligt som man vi tror. Det skulle mycket väl kunna vara så. Man kan ju säga, om vi nu lever i det systemet vi gör med, där det har varit ett grått krig, men om de petar in skit i babypuder som når på rumporna på bebisar. Ja, det här med vaccin verkar väl också lite och vaccin, ja. Är det någon som överhuvudtaget tror att de har missat och mixtrar med vattnet då? Nej, men då får man nästan vara lite naiv. Alltså. Då får man fan vara mer än lovligt. Jag vet, jag skrev en massa om det här, för det är väl 10 år sedan, så kanske mer. Och folk var ju inte klok för fan. Det skulle de ju aldrig göra. Ja, nej. Folk sagt. Då hade ju någon sagt något. Ja, precis. Och flor i tandkrämen är inte skadligt. Då har någon sagt något. Ja, ja, precis. Så det är inte samma flor som de använde i koncentrationslägena på 30-talet. Och sen vet jag ju inte, sanningshalten i det här, den låter jag väl stå för sig. Alltså, men det står så här i alla fall, då det är någon form av storskalig media det här, så där som att, men det verkar ju lite märkligt ändå, alltså regeringen utser kontantnalle till generaldirektör för Socialstyrelsen. Han är ju tillika ständig hedersordförande för Nasseligan Interpol liksom. Och slår ni det upp då, vad heter det, Interpols chefer eller Interpol överhuvudtaget då, och titta där, så ska ni ju se att den står ju inte Zelenskis anhang särskilt långt efter. Nej, det kan man inte påstå, du. Faktiskt, det där är ju lite skumt. Det är lite skumt, ja. Varför välja kontantnall och just det här nu? Ja, det kommer nu när det kommer. Och så för Socialstyrelsen också, som ju har ett sånt himla gott rykte. Ja, precis, ja, alltså. Visst, alla älskar ju dem. Ja. Så, ja, nej, jag vet inte. Men det, 68 skivbröd om dagen. Ja, det var alla dem, ja. Det växte man. Det var där hon... Från men, Sydow, jag tullade från Sydow. Bad morsan infiltrera någon kommunisthistoria där. Men hur som helst, jag menar, det blev ingen med det, kan jag säga. När han får den posten nu i det här skedet. Och, jag tror inte han är görnöjd med det. Nej, han hade nog gärna sluppit det jobbet just han hade nu. Nog hellre blivit hedersordförande i Handelsbanken, tror jag. Eller i SE-banken kanske. Eller Swedbank, menar jag, förlåt. Ja, det kan ju vara det han hade att välja på. Så tog han det här istället. Nej, fan, inte ihop med Göran. Då tar jag Socialstyrelsen. Björn firade hela natten, tycker Cederström. Jag vet inte vad han menar. Han har inte firat klart än. Ja, men så är det nog faktiskt. Ja. Ja. Jag vet ju, var på någon disputationsfest där med min dåvarande fru. Och hon disputerade. Och där disputerade även då polisforskaren Stefan Holgersson. Och sen blev han Lundberg där, blev hedersdoktor också. Och sen så var ju just då landshövdingen där, och det var Björn Eriksson. Jaha, ja, så jag satt med hela hyret där vid bordet. Alltså, det, och jag vet fan alltså. Jo, visst det. Jo, nu gör jag. Du var inte gör imponerad. Nej, det var jag inte. Så. Nej. Jag vet någon sa att jag förstörde hela festen liksom. Kan jag inte tänka mig. Nej, jag vet inte om jag. Ja, men jag tror mer det på. Det var småaktigt. Ja, jag tror mer det påminner den här lilla filmen som finns om Almedalen. När du pratar med han på kontantupproret. Men det ökade ju feststämningen, tyckte jag. Ja, jag tyckte precis. Det jävla kaos. Alla blev så glada. Ja, precis. Malou von Sivers blev också särskilt glad, vill jag minnas. Hon såg svinnöjd ut. Jaha, igår då så trädde DCA-avtalet i kraft. Det gjorde viktigt för ett snabbare stöd. Ja, det... ja... Räven raskar över isen, skulle man kunna säga. Det är bråttom nu på nattgammal is. Ja, visst. Det gäller att få... det verkar som att många saker har så att säga förberetts under lång tid. Man har tagit fram nya permissionsuniformer till. Jag hörde det, ja.
Med brunt koppel och allting. Jag hörde det också. Lite schyssta 30-talsvibbar så. Ja, ja, precis. Men vad kan gå fel med det? Ja, nej, men det kan inte det gå fel med. Det är helt självklart. Det är succé. Ja. Rakt av. Det alltså. Ja. Och det måste man väl ändå säga när Kontantnalle blir chef, eller hövding för Socialstyrelsen och Sergej Lavrov låter som han gör angående nazister och militären ska börja uppträda i brunt koppel. Mm. Jag vet inte fan alltså. Då börjar optiken bli, ja, den börjar mässas ut. Josef Stalins ord ringer i mina öron lite grann så här. Det ska användas till utpressning mot dem som har samarbetat med nazisterna sedan långt före 1930. Konstigt, hörru. Mm. Och sen igen, det här DCA-avtalet då, alltså jag får fortfarande ge Jan Guillou cred för det där. Och det händer inte ofta att han får cred av mig, men det där ser ut som Sverige har varit i krig med USA och förlorat. Ja, men precis. Det ser ut som faktiskt. Så kan man ju säga. Mm. Och med det kan man väl säga att den djupa staten i Sverige har varit i krig med det som inte är den djupa staten i USA, och nu har man förlorat. Mm. Så skulle man kunna säga. Det kan man ju. Ja. Avtalet som ger den amerikanska militären rätt att placera personal och utrustning på 17 svenska militärbaser röstades igenom av riksdagen i mitten av juni. Enligt regeringen blir avtalet en hörnsten för försvaret i norra Europa. Det tror jag. Ja, om Finland sak i vår, Norge sak i vår och Danmark sak är vår, så ja, det kan man väl säga. Mm. Det här är viktigt för att få snabbare stöd av USA i händelse av kris eller krig, säger Jonsson på presskonferens. Ja, kris kan man väl säga så här. Det beror på hur man ser det, helt enkelt. Ja, ja, ja. Men nog får man anse att för den, så att säga, rådande ordning som har varit, så får man nog säga att vi befinner oss i en rätt så kraftig kris. Ja, definitivt. Så är det. De som vill behålla den gamla ordningen, de krisar rejält nu. Det gör de. Avtalet har fått kritik, bland annat för att det öppnar för amerikanska kärnvapen på svensk mark. I ett pressmeddelande på torsdagen kallar svenska fredsavtalet för en farlig utveckling och att det fortfarande återstår många frågetecken kring vad det här egentligen innebär för någonting. Och jag vet inte heller riktigt vad man ska säga, men kanske är det så att hela syftet med det här avtalet faktiskt är ett annat än vad som har torgförts. Skulle det kunna vara, det vore inte första gången i historien. Mm. Nej, man kan ju lägga ihop det där med den här propositionen 74 som trycktes igenom också där. Kan man göra. Angående att överlåta delar av svensk förvaltning på främmande makt. Mm. Vi ska nog inte glömma bort proposition 74. Nej. Den är bra att ha i bakhuvudet. Ja. För den kommer att användas. Ja. Så är det. Ja, man gräver sin egen grop. Nu kan den amerikanska militären samla in alla kriminella direkt och föra dem till Gitmo. Ja, jag vet inte. Jag tror inte det ska sittas i svenskt fängelse trots allt. Ja, det blir nog en annan. Och det ska nog vara en förvaltning ovanpå som ser till att det inte... De rymmer. Ja, det också. Att inte den nya gällande ordningen kanske, ja, ska man säga, missbrukas eller... Visst. Ja. Och sen kommer något konstigt som du tog upp där. Ja. Marius Borg Höjby erkänner i ett uttalande till NRK att han har utövat våld mot sin flick. Den norska kronprinsessan Mette Marits son greps på söndag misstänkt för att ha vandaliserat sin flickas lägenhet och slagit henne. Men nu, jag vet inte, de norska kungligheterna där, de har väl inte samma rättspraxis när det gäller straff. Immunitet som i vart fall den svenska kungen fortfarande har. Det vet faktiskt inte jag. Nej, inte jag heller. Inte det, men det känns som att det ligger lite i farans riktning att man ska liksom överhuvudtaget, den här kungen som gör saker i Bhutan liksom, vettiga saker. Men ja,
Här har vi något annat liksom. Här har vi något helt annat. Här är ju på den bogen liksom att de beter sig konsekvent illa mer eller mindre. Och konsekvent egennyttigt. Ja, men så kan man ju säga. Och den här betonska kungen, han ser ut att vara konsekvens allmännyttig faktiskt. Vilket ju är egen nytta. Ja, för de som förstår det. Jag menar, om du är kung eller beton och går runt och gör gott för folket, så kommer de att gilla det här. Så det är det för din nytta också. Ja. Det är ju inte skitsvåra tankekedjor. En fullständig katastrof för det norska hovet, säger svensk damtidningschefredaktör Johan T. Lindvall. Ja, det är klart det. Verkar ju inte vara något bra med något sånt här kungahus. Nej, nej, nej. Men det är klart det är dåligt liksom när prinsessans son drar i sig brännvin och kokain och piskar på sin tjej. Det är klart det är illa. Ja. Det är illa i vilket fall som det är helst. Det är ju inte ens bra för försäljningen för det militärindustriella komplexet. Nej, det är inte bra för inte ens det alltså. Ja, man kan ju tänka att det som försäljningsavdelning betraktat så för de intressena, så måste man väl ändå säga att de verkar ha börjat känna ut sin roll. Ja, sen länge. Ja. Jo, för min del måste jag känna att jag har aldrig förstått mig på det här med kungahus och sånt. Varför vi har det. Ja. Eller jag förstod det ju bättre idag än vad jag gjorde förr. Ja. Men jag tycker fortfarande att de är fruktansvärt onödiga. Och naturligtvis sitter han ihop i ett intrikat nätverk som gör hela situationen jävligt mycket bättre. Han känner troligtvis de folk han känner med den uppväxt och det liv han har haft i 27 år. Så. De kan använda droger de också. Det tror jag inte däremot. Tror du en räven inblandad? Nej, inga jordgubbar heller. Inget för de hade ju strul med det i Norge. Ja. Precis som i Danmark. Danmark också, va? Finland däremot har vi inte hört så mycket på när det gäller det. Nej. Men Danmark och Norge, de har ju stora problem med svenska kriminella som för in knark i deras länder. Ja. Jaha, svenska fallet blev en världsnyhet. Vi visar att vi är duktiga alltså. Ja, det är ju han Chakanti. Ja, Matti Sellberg. Matti heter han, ja. Kommer in så här, och vi har det första apkoppefallet i hela världen här utanför Afrika då. Och han går ut, fan vad duktiga vi är. Att just Sverige blir första land utanför Afrika bekräfta ett fall indikerar att det finns välfungerande övervakningssystem här i ett Sellberg. Ja, är det eller att de kan hitta på precis vad fan som helst och skriva precis vad fan som helst. Så är det också. Men det skulle de ju aldrig göra. Nej. Utan står det så har det hänt. Ja. Så är det. Jaha. Och Nord Stream-attentatet bestämdes på fyllan. Jag vet inte vad jag ska säga om det där. Nord Stream, sabotage av Nord Streams gasledningen bestämdes av ukrainska affärsmän och militärer under ett möte som var stärkt av alkohol och politiskt iver. Ja, patriotisk iver. Ja, patriotisk skriver jag, precis. Ja. Och det är Wall Street Journal som rapporterar detta, så säger sig kunna berätta den verkliga historien bakom sabotaget för första gången. Var inte han hört? Sa inte han någonting om det? Nord Stream? Jo, alltså det är många som har sagt många saker där nu, men ingen har sagt det här tidigare. Nej, den här varianten är ny faktiskt. Ryssarna tycker det verkar skitlöjligt alltså. Och tycker det verkar närmast löjeväckande överhuvudtaget tar upp det liksom. Ja, men man kan ju, ur det perspektivet kan man ju säga så här också. I så fall kanske man inte ska fästa så stor tillit till uppgifter som kommer från den ukrainska militären. Nej, det här gör ingenting bättre för ukrainsk trovärdighet. Det gör det inte. Nej. Stärkt av alkohol och patriotisk iver. Hade de knarkat kanske också? Det skulle inte förvåna mig. Nej, inte mig. Men det finns ett, det är ju då någon... Någon officer som sägs vara inblandad i detta, han säger så här då: jag skrattar alltid när jag läser mediernas spekulationer om någon stor operation som involverar underrättelsetjänster, ubåtar, drönare och satelliter. Hela grejen föddes en natt med kraftigt supande. Okej. Jag vet inte vilket som är värst, att det sitter människor och super och sen kommer på att nu gör vi si och så, eller om det finns underrättelsetjänster som tänker långt och planerar och
Det är ju ingenting av det där som är bra. Så eller att medierna sitter och publicerar såna här uppgifter då. Mm. När det är det som ligger till grund alltså. Och de gör det dessutom i ett klimat där Donald Trump och Elon Musk når en miljard människor på ett dygn. Ja. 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 Och Lamprecht, han tycker att det stod bara 2 år. Två år att tänka ut den förklaringen. Ja, det var ju ganska snabbt, jag håller med. Ja, det var det ju. Ja. Men det är inte färdigt med det, för det fanns en annan liten artikel i Omni också som du inte har delat här. Så den visar när de var ute där och höll på med de här grejerna så tappade de sprang det. Ja, men det är så. Utanför Blekinge någonstans. Och då funderar de på att avbryta, men de tänker, nej fan, vi kör ändå. Ja. Men för att göra det ännu lite mer trovärdigt så har myndighet Sverige då med kontantnalle i spetsen kanske då, vad vet jag, Socialstyrelsen är mäktigt. Ja. Sådär. Men hur man i alla fall bestämt sig här då att Försvarets materielverk kan etablera sig i Ukraina. Och regeringen ser över möjligheten för Försvarets materielverk att etablera närvaro på plats i Ukraina. Och det skulle i så fall ske från och med i höst alltså. Ja, för alla som har missat att det finns kopplingar mellan Sverige och Ukraina så här har ni lite godbit att tugga på. Myndigheter på plats alltså. Och naturligtvis kommer alla länder som motsätter sig alls, eller så att säga fientlig verksamhet mot Ryssland, de kommer naturligtvis tycka det här är en toppengrej alltså. Ja, de kommer jubla. Faktum är att det gör de faktiskt. Ja. Säger, ja, men det tycker ni ska göra så betydligt. FMIs roll är viktig framgent för nyanskaffning av material till Ukraina, eller material till Ukraina. Uppbyggnaden av Ukraina, upphandlingsmyndighet och för att försörja redan donerad material, står det i ett pressmeddelande. Ja, jag vet inte, det blir ganska tydligt nu på slutet. Jag tycker nog att det måste man säga. Jag tycker det har inte varit så här tydligt någon vecka. Jag tycker det är ganska tydligt, och det är ju jobbigt så där, för jag försöker undvika det ganska mycket. Men om man faktiskt tittar och lyssnar på lille Paul när han säger de här sakerna, man kan väl säga att han ger inte intryck av så jävla mycket pondus när han lägger fram de här sakerna på något sätt. Nej. Han verkar nästan smått, jag vet inte, nervös. Ja, lite sätt. Grann. Han ger tagen av uppgiften skulle man säga. Visst. Han har inte växt med uppgiften. Nej, det har han inte. Han är lika kort fortfarande. Ja, precis alltså. Så är det. Ja. Men, och jag vet inte vad man ska säga. Det finns en rysk befälhavare här som är för övrigt ganska lik Zelensky. Och han uttrycker sig om det här med invasionen, vad jag kallar det för. Det där Kursk-incidenten eller spektaklet, ja, eller vad man ska kalla det. Ja, jag vet inte. Det där är ju väldigt, väldigt, väldigt speciellt. Och frågan är alltså, hur fan kom det där till stånd alltså? Det är faktiskt, vem blir mest överraskad av att det hände? Det kan man faktiskt fråga sig lite. Och jag vet inte. Undrar hur många legosoldater som är med på den operationen som är tänkt att stanna där. Det kan inte finnas så jävla många alltså. Kvar nu liksom. Ja. Och den här befälhavarna säger att nu ska vi bara mala ner det där helt enkelt. Det är väl och sen så man är det inte mer med den saken. Nej. Kvarstanna på plats var det någon som såg för många år sedan. Ja, och Lavrov han jag vet inte, han kopplar väl på det här på något vis då med Ukraina och nazister och gamla supporters till nazisterna. Och vilken fuling, kopplar han på det? Lite Coburg-Gotha kanske där också då, Coburg-Gotha-bröllopet där. Och, det kan komma. Ja, oturligt. Olyckligtvis ska jag säga när för 100 år sedan ungefär då Hitler la under sig i princip hela Europa, ja, med våldsmakt och sådär, och under förespeglingen att det var upprättandet av det ariska riket och allt vad fan det hette liksom. Och bestämde sig för då för att och liksom lägga under sig Sovjetunionen också. Och frågan är ju det här om man verkligen... Vad fick han den idén ifrån? Om det kanske var det som var själva idén med Hitlerprojektet från början. Så kan det ha varit. Så kan det ha varit, ja. Hur det än var så låg ju ändå naturresurserna där de låg, ja, precis. Också, ja. Det, ja, de har legat där länge. Ja. Så är det ju.
Och Europa behöver alltså de där. Och de här västliga eliterna då som kollaborerade med Hitler, de kommer upp då helt plötsligt sådär, så de vill gärna glömma det här skamfyllda sidan i sina historieböcker alltså. De vill glömma bort. Det verkar ju på något vis som att det tänker inte Lavrov se till att de gör. Nej, nej, han tänker nog hjälpa dem. Och idag så ser vi anglosaxerna då som har enat då nästan hela Europa i sin linje då, eller bakom sin linje att skada då Ryssland strategiskt då på slagfältet. Och de här målen då som den öppet rasistiska regimen i Ukraina har skapat där, det är ju konstigt alltså. Nu ska försöka de lösa det här problemet som de misslyckades med andra världskriget alltså. Undrar om Lavrov känner till vad Stalin såg nu vet man ju aldrig alltså. Men hur som helst tycker Lavrov i alla fall att varje sansad person förstår att de här planerna, de är dömda att misslyckas, så det kan man nog. Det håller jag med om. Eller hur? Ja. Man kan väl säga att nu har de försökt i några hundra år, de har inte lyckats än. Nej, men så. Ja. Men man får ju ge dem att de är fan ihärdiga i alla fall, det får man ge dem. Ja, men känns det som att de inte så mycket välja på kanske? Det är ju så. Materiell egennytta liksom, det ger ganska begränsade alternativ många gånger. Det är faktiskt. Faktiskt alltså. Ja. Och information sprids på nätet då om att Zelenskyj har gett Sirski i uppdrag att i varje pris behålla positionen i Kursk-regionen fram till valet i USA alltså. Trots att denna information kommer från ökända insiders då, finns det anledning att tro att det kan vara så. För det är uppenbart att målen för Ukro-Wehrmacht och offensiven i Kursk-regionen är mer politisk än militär alltså. Finns det något militärt överhuvudtaget med det här? Nej, det gör det inte. Nästan alla betydande utländska publikationer angav detta direkt alltså. Med tanke på de ukrainska myndigheternas stora beroende av USAs demokratiska parti verkar uppgiften att presentera Bidens framgångar före valet mer än logiskt. Om den ukrainska armén tappar positioner i Kursk-regionen kommer Zelenskyjs PR-offensiv att bli hans största misslyckande under hela den här krigsperioden då. Ja, så det är och, det ska bli. Ja, trots försök att redogöra för PR-misstagen från tidigare motoffensiv visade sig att Kiev-regimens önskan att sända rapporter om seger var starkare. Ja, jag vet inte, det här är ju inte så bra alltså. Nej. Igen, det är en fråga om perspektiv. Men nej, jag tror inte det där blir bra för Zelenskyj och Ukraina och demokratiska partiet. Och, nej. Det saknas en jävla massa ukrainska militärer, sägs det också. Det är ju ett problem helt klart. Det spelar ingen roll hur mycket materiel du har, du inte har någon folk som kan. Nej, så är det ju. Konstigt. Ja. Beslut på legosoldater man drog. Det kan nog bli jävligt kallt där i vinter. Det kan det. Framåt november. Ja. Det kan nog fan bli kallt i oktober också. Det är ju inte alls förvånande. Frosten kommer kanske redan september. Och det är nästa månad, det är om 2 veckor. Ja, det är ju speciellt alltså. Och det där vet inte jag vad jag ska säga om det här som kommer nu. Det förre CIA-direktören Petraeus där, och han påstår att de liksom får råg i ryggen av den här attacken. Att det stärker moralen. Det tror inte jag. Nej, men jag tror inte det heller alltså. Men han får ju tro vad han vill och... Ja, han får ju det alltså. Han har ju till och med betalt för att tro. Jag kommer inte ihåg om det var inte Petraeus, det var inte Kelly heller. Men så var Mikael Bildt där i Serbien och Dominion när det säger. Ja, vad fan hette han? Jag vet ju vem du menar. Han var ju med länge också, den generalen. Och för 79 år sedan, augusti den 15, 45 alltså, så
sovjetiska trupper tillsammans med koreanska patrioter befriade territoriet Korea från japansk kolonial ockupation. Det är mycket med det där, alltså, ja, det koloniala Japan. Ja. Och då hade de hållit på sen tidigt 30-talet med den här med munkten och... Ja, ja, tidigare då. Mm. Alltså, det hände ju någonting med Japan hade ju sina samurajer. Sen kom det någon och sålde artilleri till motståndarsidan. Mm. Då var det jävligt omodernt effekt. Ja, sen var det slut med samurajerna. Och det där är länge sedan. Ja. Och sen har ju pastaten varit i Japan. Ja. Och om vi tittar på Japan, deras situation idag... Så då kan man bara konstatera att djupa staten har vatten. Där har de klokmaneffekter. Ja. Skojar du eller? Ja. Men alltså Japan som land är verkligen ett exempel på hur... Illa det kan gå. Ja, hur illa det kan gå det här systemet. Va? Mm. Faktiskt. Både ekonomiskt och ja. Den demografin de har. Men sen blev det ju som det blev där med kalla kriget och alla de konsekvenserna. Men det blev ju inte bättre för Japan direkt. Nej. Men de verkar ju ha fått rejält med stryk, eller rättare sagt den djupa staten i Japan verkar ju i alla fall inte bry sig så mycket om de japanska medborgarna i stort. Nej, det gör de inte. Man skulle kunna säga det skulle kunna vara det värsta svineriet i världshistorien. Det är inte utan att det finns konkurrens till den titeln, men ja visst, de är med och tävlar där, det tror jag faktiskt. Ja, jag tycker att det verkar jävligt ludermässigt. Japan är inte det land som har klarat sig bäst undan från djupa staten. Nej, det kan man inte påstå. Ja. Det kan man inte påstå. Och Storbritannien tycker att deras allierade ska liksom tillåta att reguljära ukrainska eller Ukrainian Armed Forces, och det är inte de reguljära utan det är fullt med legknäktar i den där skiten, och att man ska då använda då Storm Shadow-missiler och slå mot rysk territorium enligt The Times. Tycker de? Ja, jag vet inte, det här är löjligt helt enkelt faktiskt. Ja, alltså på ett sätt så kan jag med varför skicka vapen till ett land om de inte får använda det. Ja, nej. Faktiskt liksom så. Jag tycker liksom bara för diskussionens skull. Det är ganska uppenbart. Ja. Skickar vi dit missiler så de är alla för fan till för att använda. Ja. Så det är väl... Det hade varit bra om de lät bli, alltså. Det tycker jag definitivt. Men jag förstår inte diskussionen som sån. Nej. Men det gör ju så här exponeringstider. Nej, men alltså det är ju liksom lite halvtöntigt. Lite halvtöntigt så kan man väl. Ja, men så alltså. Ja, och assisterande till Rysslands president då, Nikolaj Patrushev, tycker att utan USAs deltagarna och dess direkta stöd skulle Kiev inte riskera att gå in på rysk territorium. De hade inte börjat bombas heller. Så det har ju rätt. Och de väpnade styrkornas attack mot Kursk-regionen, denna kriminella handling, orsakas av en föraning om Kiev-regimens förestående fall alltså. Mm. Ja. Vita husets ord om Kievs icke-engagemang i Kursk-regionen är inte korrekta. USA säger en sak och gör en annan. Operationen av Ukrainas väpnade styrkor i Kursk-regionen planerats med deltagarna av NATO och västerländska underrättelsetjänster. USA har skapat alla förutsättningarna för att Ukraina ska förlora en del av sina territorier, inklusive de som USAs allierade har koll på. Väst implementerar aktivt strategin att kedja fast Ryssland i Svarta havet. NATO förbereder sig för att öka sin närvaro där i strid med internationell lag. Västlandet använder Sverige och Finland för att neka Ryssland tillträde till Östersjön och förvandlar till ett NATO-skt innanhav. Ja. Ja, jag vet inte. Det amerikanska främjandet av Indostilla havsstrategin har en tydlig antirysk och antikinesisk karaktär. Mm. Om situationen i Serbien, Venezuela och Bangladesh
USA och England inför problem på hemmaplan. Men, ja, de försöker ytterligare hetsa till konflikterna utomlands för att dra bort... Vem är det som vill ha kaos i alla länder? Ja, det är det som tycker de härskar inom söndringar. Det ska, så skulle det vara. Det verkar inte vara ryssarna i alla fall. Om situationen i Venezuela efter presidentvalet. Nivån på USAs inblandning i landets suveräna frågor minskar inte. Om situationen i Serbien. Väst försöker organisera en färgad revolution och ersätta den legitima regeringen i landet med politiker som är lydiga mot USA. Om den ryska flottans utvecklingsprioriteringar. Skapandet av obemannade undervattens- och ytutrustning för marinen håller på att bli ett relevant område. Det är dags för väst att inse att Ryssland ligger långt före USA och alla länder i regionen när det gäller militär och civil potential i Arktis. Ja. Ja. Det är ju det, lite... Ja, nej, vad ska man tillägga det? Mm. Och jag menar som 60-talist så trodde jag väl aldrig att jag i 60-årsåldern skulle sitta och tycka att nej, men Ryssland har helt rätt i det de säger. Nej. Men det är klart att Ryssland är inte Sovjet. Kan man inte som gammal invasionsförsvarssoldat? Nej, men det kan man också, tror jag. Officer då. Det är många perspektiv som inte slimmar längre. Med nej. Det, precis. Alltså. Alla gamla sanningar i slut. Ja, precis. Indiens självständighet, den, faktiskt, 15 augusti 47. Mm. Ja, hur går det som vårs då? Mm. Var det? Ja. Och det har ju varit ett helvete. Ja. Herregud. Indiens födelse, Indiens och Pakistans födelse, det gick några miljoner människor. Alltså. Ja. Och det är fortfarande känsligt i den här regionen. Ja. Stacknade. Konstigt nog. När vi har haft en part i hur länge som helst som härskar genom söndring. Mm. Mm. Jätteknepigt. Ja, och där nere kör de ju stenhårt alltså med religionerna då som verktyg. Mm. Muslimer och hinduer framförallt. Och de rysk-indiska banden har ju funnits sedan 47 där. Ja, visst. De fanns längre än också, men de har absolut funnits sedan 47. Ericssons största... antal anställda i ett land i Indien. Ja, men så är det. Ostindiska kompaniet. Man hör nästan på namnet. Ja, faktiskt. Det gör man. Man gör ju det alltså. Mm. Faktiskt gör man det. Och det är också alltid roligt. Vi läste lite grann om min son på Galejan. Och de mönstrar på här uppe och så slutdestination Kanton då i Kina. Men det står ingenting om att de måste ju haft någon stopp på vägen. Eller kom de tomma till Kina? Ja, precis. Det hör man aldrig. Vad fan? De åkte dit tomma och bara hämtade grejer. Mm. Alltså, så blev de görrika på det. Ja. Så kan det gå. 1960, den 15 augusti, så... Ja... Republiken Kongo. Ja, var samma då. Ja, ett gäng år senare. Mm. De befriade sig från fransmännen. Ja. Det gick alltså där, för det gjorde de väl igår också. Ja. Ja, är det, jag vet inte du. Nej. Kongo, med, vad ska vi säga? Kung Leopold. Ja. Det är liksom... Ja, så där va? Ja, det är så där. Det kan man lugnt säga. Mm. Det kan man lugnt säga. Men det är också, med det gick det tiotals miljoner och ingen människa känner om det, känner till det så. Några år senare så härjade tyskarna och det gick också ett gäng miljoner, men det var inte tio och alla känner till det. Det får vi aldrig glömma. Mm. Det är jävla skillnad på grejer och händelser. Ja. Ja, det där är ju naturligtvis en grej som kommer att bita västerlandet i. Men alltså Indien är all ära då i det här imperiebyggandet, men utan Afrika så vet inte fan hur det hade faktiskt. Ja, de här 200 åren i Indien där och kolonialt styre gjorde alltså ett av de rikaste länderna till ett av de fattigaste.
Just det. Var tog pengarna vägen då? De gick till England, höll jag på att säga, men det är inte heller riktigt sant. Nej. Eftersom England var då imperiet på den tiden. Utan pengarna gick ju alltså till de här kompanierna. Till största del. Det var ju inte så att skitmycket kom den engelska befolkningen till Kongo. Nej. Det var det faktiskt inte. Och John Kirby, han är osäker. Han vet inte hur Ryssland kommer att svara på en attack från ukrainska styrkor mot Kursk-regionen, säger Vita husets strategiska kommunikationssamordnare John Kirby, som är amiral egentligen och inte är någon civil. Vilket inte precis gör att man... Ja, man ser lagom osäkerhet. Det gör han definitivt. Sådär, han, man kan säga att han fyller sin roll väl i det här, det kan man säga. Faktiskt. Och jag är inte helt säker på att han är på den sämsta sidan. Allting är klart. Och här är vi en snygg hatt. På tal om hattar, ja. Det där var ju... Det är ju synd, det är nästan som man får be någon klippa in den här bilden i myset här, som man får se. Ja, precis alltså. Och jag vet inte. Det verkar som att man gör den här... Det är lite Pearl Harbor över det här Kursk-eventet. Alltså, vad är det tänkt att leda till från ukrainskt håll? Ja, precis. Total seger och invasion av och belägring av Ryssland. Det tror jag inte. Är det här en fullskalig invasion? Nej, de sparar sina största resurser. Det är bara... Ja. Nej, men det där är ju liksom... Ja, Pearl Harbor var fan idiotiskt militärstrategiskt, men det här är en egen klass. Ja. Jag menar, underhållet till de här pansarenheterna då. Mm. Och hur går det till när de ockuperar territorier och så att säga etablerar markkontroll? Hur går det här till egentligen? Har de markkontroll nu verkligen? Eller står de gömda inom varsin buske eller då? Det vet vi naturligtvis inte. Ja, vi kan väl säga att om de får säga det så har de ju markkontroll. Om ryssarna får säga det så har de väl troligtvis inte. Mm. Och häpnadsväckande nog så börjar det regna granater på dem direkt. Ja, alltså. Det finns ju redan i flertal filmer ute på nätet. Ja. Som när de spränger upp militärfordon som sägs vara där från Kursk. Eller i Kursk-regionen då. Men igen, det vet man ju inte. Mm. Och då har de ingen underhållstjänst då? De har ingen mat och bränsle? Och är det så att de skulle lyckas stjäla det i bygden där? Och har de i alla fall ingen ammunition? Ja, men det ska nog gå bra ändå. Ja, precis. De lappas på ett mirakel. Och Zelensky, som de skriver, lyssnar inte på de militären, utan han fortsätter envist att trycka in brigad efter brigad i shit. I den här fällan då, och ta bort dem från fronterna då, som precis som man bor någon slags Kremlagent alltså. Och jag tror fan det finns allvarligt talat inget annat sätt att förklara det här på. Jag tror författaren är inne på något här. Ja, men jag tror också det alltså. Och så, jag vet inte om jag sa det innan, men som sagt, alltså, det finns bland några få legosoldater kvar. Det är möjligt att de går åt nu i Kursk. Ja. Det skulle man kunna tänka sig. Ja, för det verkar ju precis som att det är de här slutmeningarna här. Alltså. Mm. Zelensky, som de skriver, lyssnar inte och fortsätter att trycka in brigad efter brigad i kitteln och ta bort dem från de andra viktiga fronterna. Ja. Han kraftsamlar där. Alltså. Han kraftsamlar där. Ja. Där de dessutom... inte har något underhåll på något konstigt vis alltså. Ja, de har han skickar in det. Jag vet inte. Det måste vara så här att han är någon form av Kremlagent alltså. Det finns ingen annan förklaring. Det eller ett militärt geni som ingen annan förstod sig på. Ja, men han har Napoleonmössa på sig. Han har en Napoleonmössa med presskragor. Jag vet inte om det ska vara någon kamera. Kamerafäste kanske. Kamouflagefärgen också. Möjligtvis är den lätt oinspirerad, den bilden. Nej, men kanske. Ja. Ja, här är en som skriver. Vem åker in i fiendland utan uppbackning? Typ självmord. Känns som det är planerat för att till slut få bort de sista legosoldaterna med mera. Ja. Och intrånget i Ryssland gjorde det mer godkänt att få svara hårdare. Ja.
Absolut, det är så. Ja. Ja, det är... Mm. Det är en ganska bra analys av det där. Ja, precis. Vi leder det här på ett bra sätt. Det kommer liksom, när de ser det här, tänker de så här, just det, så kan det vara. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. Men han har kommit på det. Jaha. Och Yanks letar efter en syndabock för Nord Stream. Och det var ju inte Kina. Det var de som de tog på sig den här med... Den kabeln i Finska viken. Kabeln, där, ja, Lintras, som fick lite stryk. Ja, det tog kineserna på sig. Det var en olycka med ett lastfartyg. Ja. Det var dåligt väder och ankaret hade släpat eller något. Ja, och det var länge klart för alla att Nord Stream sprängdes av amerikanerna och britterna med generös hjälp av NATO-medlemmar. Anledningen är naturligtvis att hindra Europa från att använda rysk gas och sälja sin egen gas till mycket högre priser. Och då kommer nya västerländska sanningar om orsaken till ljuset av verkligheten. Då. Det senaste är att det gjordes av ett par berusade dårar från Ukraina. Alla normala människor skrattar åt detta och skulle inte skriva om det alls. Men sådana dumma idéer från väst väckte intressanta reaktioner i EU. Först, Tysklands Nord Stream sabotageutredning fokuserar på Zelensky, The Wall Street Journal. Alltså. Enligt tidningens källor vägrade Zelensky att detonera på order av CIA, men den tidigare överbefälhavaren för Ukrainas väpnade styrkor bröt mot ordern. Senare, Duda och Zelensky, den tidigare chefen för tysk underrättelsetjänst, ville förstöra Nord Stream. Nord Streams. Det fanns en överenskommelse mellan Zelensky och Duda om att genomföra terrorattack, sa August Hanin i en intervju med tyska Welt. Enligt hans ord nådde Ukraina och Polens presidenter en överenskommelse om förstörelsen av gasledningen från Ryssland till Tyskland som gick förbi båda länderna via Östersjön. Tidigare anklagade Wall Street Journal Zelensky för att spränga gasledningen som påstås ha brutit mot Zelenskys order att avbryta operationen. Vilket rapporteras av TG-kanaler. Det kallades tidigare överbefälhavaren för Ukrainas väpnade styrkor omedelbart från London till Kiev på grund av anklagelserna. Naturligtvis förkastade han allt detta som en konstruktion och förklarade att han hade inte med saken att göra överhuvudtaget. Och nu kommer vi till EUs intressanta reaktioner. Medlemmen av förbundsdagen krävde att vapenleveranserna till Ukraina skulle ställas in. Sara Wagenknecht skriver på det sociala nätverket H. Om Ukraina var inblandat i attacken mot Nord Stream så måste semaforen, regerande koalitionen i Tyskland, dra slutsatser och omedelbart stoppa leveranserna av vapen. Detta är en tydlig indikation på att den federala regeringen inte gör tillräckligt och till och med döljer information. I Frankrike kallade Zelensky för att svara för Nord Streams explosion eller sprängning. Konstigt. Ledaren för franska patriotpartiet Florian Philippot ställde Zelensky till svars efter att ha publicerat ny information om Kievs inblandning i undermineringen av Nord Stream-ledningarna då. Politiken skrev på det sociala nätverket H att Vladimir Zelensky var medveten om planen att sabotera Nord Streams gasledning i Östersjön i september 22. Han sanktionerade till och med det här. Ja, NATO anklagar också NATO för inblandning i bombningen av gasledningen. Ja. NATO anklagar också NATO. Ja, jag vet inte. Konstigt. Ja. Ja, nu väntar vi med ett leende på hur för att se hur de briljanta västerländska politikerna kommer ta sig ur den senaste röra som man har skapat med sina lögner. Ja, jag vet inte. Ja, absolut. Helt klart. Ja, och svenska medier, de verkar liksom... svenska medier. Ja. Vad fan ska man säga om dem? Nej, vet jag inte alltså. Och man redovisar alltså döda militanter som försvunna alltså, för att slippa betala ut pengar till anhöriga. Så är det. Det är ju inte första gången de
det snacket går runt liksom. Och sen i samband med det också så har det här med organförsäljningar och sånt också. Ja. Vi får la se. Det är det, alltså det kommer ju komma upp en massa jävla skit om vad som har för sig gått det. Mm. Ja, det är riktigt jävla bondfångeri-business alltså. Ja, det är något helt... Det verkar vara helt mokalust faktiskt. Ja. Och den här dagen då 1918 tillkännagav det amerikanska utrikesdepartementet officiellt slutet på de diplomatiska förbindelserna med Ryssland, varefter amerikanerna landade i Vladivostok. Detta markerar början på en fullskalig intervention av ententländerna i ett land som redan var uppslukat av inbördeskrig. Den republikanska senatorn från delstaten Washington, Miles Poindexter, sa rakt ut: Ryssland har bara blivit ett geografiskt begrepp och dess kraft av sammanhållning, organisation och återställande existerar inte för alltid. Okej, okay. Då kan vi säga som så att 106 år senare kan vi konstatera att de hade fel. Så kan man säga. Mm. Ja. Man kan väl säga att Josef Stalin hade nog en del i det i alla fall, tror jag. Det hade han, helt klart. Sen kan man tycka vad man vill om honom. Det kan man absolut. Mm. Och jag tycker att han var nog säkert paranoid, och det har jag full jävla förståelse för. Det hade jag också varit i hans skor, ja. Alltså. Ja, lite grann så, va? Mm-hmm. Mm. Och USA är redo att ta kontroll över reserverna av sällsynta jordartsmetaller i Ukraina, sa USA senator Lindsey Graham efter ett besök i Kiev. Ja, det var schysst då. Och Zelensky är nöjd och engagerad i att nå en strategisk överenskommelse med USA angående mer än $1 billion av sällsynta jordartsmetaller som innehas av Ukraina, och har förbundit sig att inrätta en arbetsgrupp med USA, sa den amerikanska senatorn Richard Blumenthal och Lindsey Graham i ett gemensamt uttalande. Undrar om inte det kan ha mer bäring på det som händer än det där med freds- och demokratiutveckling. Man vet ju aldrig, alltså. Och amerikanska senatorerna säger att Ukraina är rikt på betydande mängder litium, titan och andra sällsynta jordartsmetaller som behövs av den amerikanska ekonomin. Ett avtal med Ukraina på det här området skulle göra USA mindre beroende av utländska konkurrenter. Mm. Mm-hmm. Ja. Ja. Naturresursflöden. Ja, strategiska produkter eller strategiska naturresurser. Mm. Jag vet inte om det har någon större betydelse. Den som fortfarande tror att litiumkampanjen i Serbien, kriget i Ukraina och vad som helst inte hänger ihop, alltså har väldigt, väldigt fel alltså i det här. Kan man ha lugnt sig. Men jag tror faktiskt de flesta människor förstår det nu, att det handlar väldigt mycket om naturresurser i grund och botten. Och det handlar om att visa att det är så här. Ja, exakt. Alltså. Nu är det ju... Ja, där visar sig USA, NATO, rövargäng. Ja, ja, visst. Så kan man, så kan man ju uttrycka det också. Men det enda jag vill tillägga då, det är USA och NATO, så det finns en djup stat. Mm. Mm. Precis, alltså. Ja, faktiskt... Jag vet inte, Kursk-frågan och det här alltså. Ja. Men det, ja, jag vet inte, militärstrategiskt, det måste ju vara ett genidrag att dra trupper ifrån en front som är ju jätteviktig då för dem, för att öppna en ny någonstans på ett ställe där de fan inte ens har att göra liksom. Ja, men så. Du, Olof K. Gustafsson utlämnas till USA. Ja, ja. Säg så, ja. Ja, vad han kände till 250 konton när Escobar hade... Ja, en flock konton i alla fall. Escobars pengar finns då, säger han. Ja. Mm. Men om han nu gör det, varför... Ja, då borde han ha tillgång till en jävla massa pengar, tycker jag. Mm. Mm. Han borde faktiskt kunna köpa sig skydd. Ja, men det måste ju handla om en jävla massa dollar.
Ja, det borde göra det. Ja, det borde det göra. Enligt de uppgifter du känner till så omsatte han ju en annan dollar liksom. Och om han nu har 250 konton, det måste ju finnas mer än en dollar på varje konto. Ja. Det kan man hoppa. Mm. Så, ja. Vi får läsa i. Faktiskt. Jag tror det ska exponera någonting också faktiskt. Ja, man kan ju alltid ringa Wallenberg. Det kan han ju alltid göra. Ja. Mm. Ska man kanske tänka på det här? Det ska man göra. Mm. Och ens, det roliga är ju, det är inte bara det att han kan ringa, det roliga är att Wallenberg det svarar och sen inte ens lägger på. Nej, men precis. Det där är ett jävla konstigt samtal alltså. Ja. Mycket märkligt. Det är mycket märkligt. Ja, hur är det där med NATO? Ja. Jag vet inte. Jo, det vet du. NATO kommer att försvinna. Ja. Det är ju bara en fråga om hur vägen dit ska se ut, hur det ska gå till. Ja. Ungefär det som EU. Mm. Och Israel. Faktiskt. Ja, världen är stort. Håller på att förändras. Och den tyska riksåklagaren utförde första arresteringsorden i de här sammanhangen. Ja, Nord Stream-explosionen. Ja. Ja, men då löser det sig snart då. Det är en ukrainsk dykare som bor i Polen. Som, ja. Så då lär det snart uppklarat då. Ja. Och sen åklagaren, han heter alltså Rommel. Mm. Det. Det är konstigt att det finns människor i Tyskland som heter Rommel idag. Ja, men det... Man, ja, lite konstigt. Lite det är ungefär som att springa runt och hitta Hitler nästan. Det är, ja, det, nästan alltså. Och det är det inte så många som gör vad jag vet. Nej. Men nej. Rommel finns kvar tydligen. Jag kanske skulle ta och byta namn till Mengele. Det är också ett sånt där namn, vet du. Som... Aha. Nej, men det finns ju vissa namn som... Ja, immaterialrätten måste fungera i Sverige. Mm. Ja. Det måste den göra för att, för att den ska kunna skapa nytta i form av ökad konkurrenskraft. Jag trodde immaterialrätten faktiskt var till för att minska konkurrensen. Inte för den ena parten. Det är ju, jag vet inte vad man ska säga. Man ska säga nytta i form av ökad konkurrenskraft. Vad säger som att försöka med lite samarbetsvilja istället? Vad tror du om det? Ja, men att minska konkurrensen är väl inte att öka den? Nej, det tycker man inte, men det som Peter Eriksson skriver här, det är riktigt säkert att immaterialrätten stärker konkurrensen. Bena ut den logiken alltså, kan du göra det lite åt den här, skriver den, ger ju onekligen konkurrensfördelar. Ja, för den som drar nyttan, ja. Och fördelar måste ju anses vara stärkande. Ja, för den parten. För den parten, ja. Ja, nej, det är som det är det. Ja. Det är som det är det. Jag vet inte. Alltså det där med att ta patent på tankar, det... Ja... Lite, ja, men det är en bra väg till utveckling för allt och alla. Men det här hade vi ju kört, va? Ja, ja, precis. Så där, så är det ju. Så. Och man får väl nästan säga någonstans att det hänger lite i luften nu, va? Det är mycket som hänger i luften nu, ja. Och det blir bara mer, liksom. Och så kommer det fortsätta minst fram till... Och nu går vi in i ett skede då vi faktiskt har ett DCA-avtal. Vi har faktiskt... en situation där, vad ska man säga egentligen, ja, det är klart liksom, bara för att det ska... Vi väntar väl bara på valet i USA nu liksom. Ja. Det är inte så, jag tror inte det kommer bli händelsefattigt fram dit, det gör jag inte, men det är ju liksom av valet i USA är den stora grejen som för att nästa spelväxling ska kunna komma igång ordentligt. Men det kommer ju med en, ja, till en sannolikhet gränsande till visshet, så kommer det ju bli en jävla militär upptrappning alltså. Ja, det är svårt att säga att det inte skulle bli. Vi ska nog få tillräckligt med motiv för att ta hit amerikanerna, ska ni säga. Och när vi väl har de här så kommer vi stå på våra bara knän och bli bevlad med Putin och om att få billig diesel. Inte helt otroligt. Nej. Det är det faktiskt inte. Vi får la se. Får vi göra. Ja, vem vet.
Ja. Han kanske håller kvar priset på diesel på 17 spänn bara för att jävlas på somliga som trodde att det... Man vet ju aldrig, som sagt. Ja, jag trodde det skulle gå i första läget. Det var 65 resor senare. Ja. Mm. Ja, det är som det. Ja, men lite så. Ja. Det har aldrig varit något annat än det som det är. Liksom. Man frågar hur man ser det. Hur man förstår det. Mm. Faktiskt. Ja. Så, ja. Men det viktiga är ju någonstans i det här att folk faktiskt... börja reflektera kring sig själva, alltså. Ja, det börjar och slutar med individen. Så är det ju bara. Det kommer du aldrig någonsin ifrån. Och det här med relationer, alltså. Utan relationer så är man mer ensam än man tror ändå. Ja, så är det ju. Jag menar, även i en relation så är du ensam med dina känslor. Punkt slut, så är det, va? Men Ja. Jag vet inte, det är så tidigt på dagen här, så jag... Ja, men det är som det är. Jag ska åka till... till någon ö. Du ska åka till västkustö, du, ja. Och hålla lite föredrag imorgon, ja. Ja, precis. Själv ska jag till en hojfest, ja, försörja mig lite grann i helgen. Ja. Det är ju tvungen att göras det med. Så är det. Så, kära vänner, med det så får vi väl tacka för ett visat intresse. Och på återhörande senast på måndag. Jag tror inte jag hinner något. Det är rätt fullt, alltså. Mm. Så det lär nog bli på måndag, och då är det väl inte helt omöjligt att vi har med lite av det som kommer att hända idag. Ja. För klockan är trots allt bara 10 på det kan man säga, ja, precis. Så. Med det, kära vänner, en trevlig helg, så hörs vi senast på måndag. Absolut, simma långt. Och tack ska ni ha igen. Ja. Tell you.